This song has not I write. It has excuse me. Niklas Andersson done. And it's so I love it. I love him too, of course, because he's a friend. I love him as a friend. Because he's so nice. Okay. Now I think it's just perhaps 1.5 years he did that, maybe 2. It's a heart. Child of the shark. And a soul. Shark of the gorks. Why are you winning this? You're dressed up for business. Sell yourself. Seal your goal. So I can go. Nothing can stop me. No. I learned that I was crazy. You can know. I wish you could show you know. And I thought my soul the way I grow. Then there's no pain in my soul. But I just don't. Don't let go. You hit me all the time. That's not the same crime. So, let's see yourself. I'm just waiting to see yourself. I wish you could hear the music. Wow, it's amazing. Here's a good knock. This is action, certified back. The dark is a dark in the dark. It's coming, step in the back. And you, and you, and you, and life, that is true. I think it is alright. Only a fool can be seen from the other side. So, you stand with your soul. And you're praying. That's your soul. It won't stop being. That is wrong. That's your dream. The offer is gone. It's really short. That is what you. That is said. Time will not shoot. Don't take. Joy with respect. That is no. Then you don't know. Let's sing my song. If you don't like my song, turn off. But cheer. No, it's not my song. Or maybe I can turn this off. I think. So what's up, guys? Tell me. What's up? But now we can hear my song. I'm going to sing it for you. I even got this on Spotify, you know? The name is... What is it? I'll try this one. So please share me. What is it? Perhaps I know. All over here. I know.
I know. It's here. It is here. Now I hear my son. Lyssna upp brorsan, kom inte hit med droger. Men själen bränner ont, jag vill ej vara i plåget. Ditt gäng, de är fula och bara massa sig. Ni är fula i västar och raka i skägg. Ni trampar på folk på min mark. Ni är stora i orden, i själen är stark. Ser hur du glider förbi, helt sagt att din själ är helt morbid. Du fattar, svart själ. Mitt inre det blöder, svart själ. Utan systrar och bröder, svart själ. Min själ är ont, jag ser inget ljus och jag ser inget hopp. Svart själ. Mitt inre blöder, svart själ. Utan systrar och bröder, svart själ. Min själ är mörk, jag ser ingenting, jag ser ingen död. Du går med kniv och vapen och du tror att du är smart. Du kommer ingenstans och du kan kyssa min bak. Min sängen som ser upp dig är en fågel utan fjäder. Du kan inte sätta bort den smuts som sitter fast. Jag själv är lika svart som det vore lyxexplast. Du faller hårt mot asfalt och du tar dig inte upp. Du försöker andas men du får inte en luft. Det är ett gäng. Gäng står där helt falska i själen. När polisen kommer så tar du. Ja, det var faktiskt inte hela sången. Det var inte riktigt det. Men delar av den. Ser inte blek ut. Jag tycker jag ser blek ut. Ja. Här ser jag faktiskt direkt mycket ljusare ut kring ögonen. Det är olika. lite blå här under och där. Jag är lite blå. Det är en olycka här. Vi hade lite trångt hemma hos mig, så vi sov hemma hos oss. Vi var två killar typ av mig. Och jag var 17 när jag pratade om. Jag hade trångt när jag sov hos mig såklart. Vars annars för alla andra sängar och allt upp upptagna typ. Och ja, vi brukade göra så. Det var trevligt och sådär. Men ja. Mitt i natten så råkade ena killen stöta till den andra. Och då drömde han att han var slagad. Så han som bara, pjong, räckte mitt öga liksom. Ja. Love hurts. Eller var det på den sidan? För en bo. Så jag har ja, där. Tok. Ja. Det ser lite blodigt. Men, sånt som händer. Vad ska ni hitta på då? Berätta. Ja. Jag ser bara. Fel på jorden. What do you wish? What would you do if you won the competition? Oh, I wish that you got peace on earth. Bye bye guys, I love you. You're on the course. I hope you want to be my girlfriend, perhaps. Maybe. Maybe people. Yeah. The first one who asks is the first one who gets. well. Okay. And there's one today. You. Vad får det man kan vara.